Matlådfall er noe som vi bruker til okkurat er øyelig størst i verleggene, som vi ikke ordentlig få nye røykost. Det er selvsagt det er gjørlig å få kalsøytene og konøytene til å være en papyr, til at vi vet at det er rettelig større og umuntlig papyr. Så det som vi gjør, det er at vi tekner et kort som er minne, men som er mykka og i så må støtt alle stedene. Vi bøkene stender at vi skriver matelotfadlet vid feimontølen, vid kolon eller bøytetekne i midtelen. Til dømes 1 kolon 2. Og det vil lise som 1 til 2. Det fyrre tallet det svære til det som vi sørger tekningene, og det sættende tallet svære til det som det er verleggende. Og vi skriver at det svære er til tekne vi er nasjonen i alt. Og vi dømer noen her nere her stender, Et kort er tekna i matelodfallet 1 til 20.000. Dette merker at 1 cm sverer til 20.000 cm. Og 20.000 cm er det samme som 200 meter. Så 1 cm sverer til 200 meter. Vi har som bøyt nå, så får vi at 4,5 cm er 900 meter. Og at 4,5 cm er 0,9 km. Om vi nu tar korset som är till höger, hvis det är 120, så ser vi till korset om man fyra kallsutna kunden och ötna är tecknat i matlådfallet 1 till 200 000. Det märker alltså att 1 cm här i korset svärar till 200 000 cm i verkligheten. Så lägger sådana matlådfallet ut och det finnas av ötlån korset alla ställen. Så nu tar vi skulle råkna hvor så lang kalsøgjen er og hvor så lang konøgjen er, så må vi teka linealene. Og vi teka linealene og lett gjerne så er vi kunne måte hvor så lang kalsøgjen er, herfra som det er langst i midtelen. Og dette strekket i midtelen her er omlai 0,23, så hvis vi sier 0,25, så skriver vi tar vi for råkna. Vi börjar vi skriva stycke 120. A. Och så skriver vi kalsåtgen är. Och så skriver vi matlådfadlig upp. 1 till 200 000. Och att vi skriver till att 0,5 till det som vi har målt centimeter. Och så skulle vi falta hesar, nej 0,25 orsaka. Så skulle vi falta hesar 0,25 centimeter vid 200 000. Vi har finnit upplöst att 1 cm ordentligt är 200 000. Så vi falta hesar 0,25 cm vid 200 000. Så får vi utslutet. 2 för 0,25, det blir 18,5. Och här är det 5,0,8,4. Så vi skriver 18 och så flyttar vi komma 5 plus. 1, 2, 3, 4, 5. Och här är det centimeter. Vanliga ser vi inte så länge ändrar centimeter. Om vi gör det så är det lätt att läsa. Så vi fjärnar 2,0 för att få meter. Det är 100 centimeter i meter. Så får vi att kalsåtgen är 18,500 meter. Men långt där plejar vi att det är så länge ofta att sätta i kilometer. Så 18,500 meter, 1000 meter är i en kilometer, är i verkligheten 18,5 kilometer. Så enfalt som man kan svara det är att man säger 0,25 gånger 200 000. Så får vi det ut i centimeter, så stittar vi det till meter och så igen till kilometer. Kalsagen, nej konagen, den här gör vi det här lika vi skriver. Konagen är, konagen är, och matlåt för att leta samma. Så tar vi lägga linjalna och mata härifrån och här till. Så får vi att detta är 20 cm. Och vi gör det här lika. 20 cm. Och faller det här vid 200 000.
så får vi et urslut som heter 14 ved 5-0 etter 4. 2, 3, 4, 5. Og hetter jo centimeterne. Ah, ja, nå skal vi ikke stå like fjerde sånn. Vi fjerner 2-0 for å få meter, og så 3-0 for å få kilometer. Og det vil altså si at det at kalsøkken 14 kilometer lang. Matlådfall kunne eisen brukes til dømes husetekninger. Vi får ikke et hus nye røypapir, så tog vi det tekna og gjennom av som matlådfallet. Og det vel sånn de unge som størst hus gjør, men også tog vi det tekna her som 1 cm verleggen 100 cm. Altså at 1 cm verleggen 1 meter. Eller at 1 cm verleggen akkurat 25 cm et lortstand. Men det alltid et matlådfall og tog vi skulle tekna et ting som større uverleggende enn papyrer.